dags att rulla igång race nummer 2 i STCC här på Gelleråsbanan. Mikael Skoga med hela fältet väl samlat, och det är dags att rulla ut för uppvärmningsvarvet och göra klart för start. Race 2 i STCC där vi fick se Robin Rudholm och Thomas Engström plocka hem ganska komfortabelt för framförallt för Rudholm, men även för Engström på första andra platsen. Men nu får de kämpa där ner från fjärde startled. Men Robin Rudholm har ju en perfekt inställd bil, och jag skulle inte bli förvånad om han kan nästan se upp på en pallplats för Robin Rudholm i start nummer 4 i sin Tools BMW. Försöker bära upp däcken i sista lilla på temperaturen. Det är lite fukt på banan, men det är så pass lite så att jag tror inte det kommer ha någon avgörande betydelse. 17 varv ska vi åka. Ett halvt varv knappt tar innan vi släcker lamporna. Med då första racet segrar ner på 8:e platsen. Men vi kommer ha längst fram i pole position en Seat med startnummer 8. Han heter Roger Eriksson, och det kom ett tufft arbete för Roger Eriksson där längst fram i pole position. Kom för att kämpa som bara det, men han är ju inte den som släpper förbi någon utan att verkligen behöva det. Har vi sin sida startnummer 21, Johan Sturesson på andra rutan. Vi har ett andra ledet med startnummer 5, Robin Dahlgren. Följt av nummer 10, Tommy Rusta. I tredje ledet med startnummer 3, Ted Björk. Nummer 6, Janne Flash Nilsson. Thomas Engström, Robin Rudholm sen 7:e-8:e platsen. Följt av Thomas Schi, Fredrik Ekblom, Rickard Göransson och Johan Kristoffersson i 12:e rutan. Dick Salén, Viktor Hallrup, Viktor Höga, Patrik Olsson i 16:e. Claes Hofsten, Micke Olsson, Mattias Andersson. Där har vi hela fältet när vi nu tar och rullar fram, och vi släcker lamporna och skickar iväg fältet. Gör vi där? Bra start utav både Eriksson och Sturesson längst fram. Men det är Eriksson som är snabbast. På insidan kommer sen Dahlgren på tredje platsen. Flash försöker på utsidan få en kanonstart. Janne Flash Nilsson som är uppe på andra platsen. Det är trångt där bakom, så Flash han bromsar på sig ut i sanden lite grann och tappar ner en 3-4 platser. Rudolf får bra start också. Smith är med upp, har Thomas Schi och Engström precis bakom sig. Schi han är stenhård mot Robin Rudholm. In genom S1, och Schi får sig en rejäl resa utav Rudholm, tror jag det är som ger honom. Nej, det är Göransson som skickar väck Thomas Schi ut på gräset. Upp efter första gången upp i AS-kurva. Hela fältet dundrar på förutom Thomas Schi. Som fixar en rejäl tryckare utav Göransson, men det blev trångt. Han är uppe på banan igen, men han fick gena för att komma upp lite grann. Nu vill det till att hålla undan för Roger Eriksson som är i ledning. Göransson har flash. Riktigt hård fight nu, och fick de vika undan lite grann för Thomas Schi där uppe som är på väg in i depån. Men det är stentufft med Eriksson, följt av Sturesson på andra platsen. Båda på bilarna med Dahlgren och Tommy Rusta där bakom. Tufft ner i SM-kupp också mellan Dick Salén och Viktor Hallrup Kristoffersson. Det blir för Viktor Huggare tyvärr som kommer in i depån. Likaså Thomas Schi som parkerar sin Chevrolet här nere. Men Roger Eriksson får ju den där kanonstarten som han verkligen ville ha, med Sturesson på andra platsen. Dahlgren och Rusta på tredje, fjärde platsen. Fortfarande då Ted Björk på femte. Rudholm gör en bra start upp på sjätte platsen. Sjunde för Engström. Och så har vi den tunga fighten mellan Göransson och Janne Flash Nilsson där bak på 9:e-10:e platsen. De skuggade sen bakom Rickard Göransson med sin Sirocco i Ugas.se. Thomas Schi tvingas tyvärr kliva av, och vi ska se Hubbe står på plats där nere, men Thomas Schi får reda vad som hände. Thomas, det var inte ett långt race till dig. Nej, det var inte det. Tredje svängen där så blev jag träffat på insidan av någon som drar framhjulet mitt, så servostyrningen ryker och styrningen står ut som tänker, så det är ingen vits i åpen här. Vi kommer inte ut. Det var lite trångt, såg du vem som petade på det? Nej, jag vet inte vem det var. Det var trångt i starten här, och det var mycket puffing och fighting, så jag vet inte vem det var. Du vill som röra bilen nu? Ja, kanske. Du får köpa billiga verktyg nu i framtiden. Ja, precis. Jaja, upp med humöret. Så är det. Lycka till. Upp till Thomas. En röd bil till flyger fram på banan just nu. Det är Robin Rudholm som smiter förbi Ted Björk uppe då på femte platsen för Robin Rudholm. Ja, köpa billiga verktyg via Tolstorp för Thomas Schi.
Upp närmast då i ryggen på Tommy Rustad har vi första hitet segare Robin Rudholm som gången flyger fram och det. Jag kan riktigt känna vilken glädje han sitter där inne och åker med Rudholm som har en stort sett helt perfekt bil som bara styr in där han vill. Man ser det på körningen på banan. Det är så skönt att se Robin Rudholm just nu. Roger Eriksson flyger båda fram med Sturesson. Dahlgren, sen har han ett lucka då ner till Tommy Rustad och Rudholm som jag tror där kommer en attack från Rudholm. Rustad går in och stänger till. Det finns inte riktigt plats nere i IS-kurvan så Rustad så vill låsa upp bakhjulet lite grann. Rudholm är uppe precis i ryggen på honom. Tommy Rustad är gammal i gamet och släpper inte till hur lätt som helst. Genom S1, Rudholm är nästan fram och föser lite grann på Tommy Rustad. Rustad försöker bromsa upp lite tidigare i utgången för att sinka utgångshastigheten för Robin Rudholm. Rudholm får bra utgången då ut mot IS-kurvan. Leda trion där framme. Sen är det om Rudholm vågar hålla i pinsidan. Gör han inte. Han måste också försvara sig lite grann bakåt. Motet är Björk där bak på sjätte platsen. Utav Engström på en sjunde. Rudholm igen ut och visar sig på insidan av Tommy Rustad. Björk upp och nosar lite grann. När det trycker ihop sig igen mellan Björk och Robin Rudholm. Han gjorde Rustad lite smart manöver så tills att det fick stoppa upp där bakom och direkt tappade Rudholm kontakten. Rudholm då på femteplatsen fortfarande med Björk bakom sig. Med tåget sen med Engström, Flash, Göransson och så är de hänger inte riktigt på där nere. Attack från Björk och Engström. Björk var tvungen att gå ut och stänga till luckan. Engström är helt in på insidan och försöker hitta luckan på insidan om Ted Björk, men det fanns inte möjlighet. Och där framme Dahlgren går och bevakar nästan lite grann. Och tredje platsen pushar upp när han behöver det. Sätter snabbaste racetid förra varv med 1.08.664 för Dahlgren. Känns nästan som att han ligger och avvaktar lite grann vad de två där framme Eriksson och Sturesson hittar på. Bakom sen då, Rustad fortfarande håller undan för Rudholm som nu har fått en liten lucka ner till Ted Björk på sjätte plats. Längst på sjunde flash på roten, en liten Rickard Göransson till Fredrik Ekdom. Det är Sandersson upp på pelteplatsen, går bra där med sin Alfa Romeo. Börjar närma sig Ekdom hela tiden. Nu tar titta lite till på insidan om Sturesson. Inget omkörningsförsök men ändå ett sätt att stressa lite grann på Johan Sturesson. Nu går det undan för Robin Rudholm när han väl fick den här luckan fram till Rustad. Så trampar ner lite extra på sin Tulls BMW och sätter racets snabbaste varv. 1.08.48 för Robin Rudholm. Roger Eriksson, Nordic Fine Art, längst framme. Nöter på bra tider på 1.08.8 tider hela tiden för Roger Eriksson. Det går riktigt fort just nu för Roger. Jag kan tänka mig att pappa Eriksson är riktigt nöjd där nere. Hubbe står nere vid Eriksson-teamet någonstans. Jajamensan, jag hittar Håkan där. Vad tror du om det här då? Är du nervös eller tar ni dagen som det kommer? Ja, vi gav en liten taggtråd till lunchen så det ska nog gå bra, ska vi hoppas. Tror du att han håller lite? Han har ganska bra förspänt nu med Sturesson bakom. Än så länge tycker jag ser bra ut, men det är ju 11 varv kvar och det kan ju ta fort slut om man stressar fram tacken för hårt. Men jag hoppas han vet hur hårt han kan ligga på nu så att han kan hålla distans. Klarar han av pressen från grabbarna ifall de skulle ta sig om Sturesson? Ja, jag tycker det ser ut att Sturesson håller undan ganska bra faktiskt nu så att de har bra fart på det. Sturesson har kommit längst fram där nu så att jag tror att så här långt ser det jättebra ut. Jag vet inte vad Volvo, de ser inte ut att ha riktigt fart nu. Man får väl nästan ta och kalla er för privatteam? Ja, det tycker jag väl att man kan säga att vi är. Mig vetligen så har det hänt en gång tidigare med Tobias Johansson. Ja, det är för sig då privatteam och visst är det kanske så. Vi är inte i mål än så det är en bit kvar men vi hoppas och håller tummarna här. Ja, det gör vi också. Över till Thomas. Ja, definitivt. Det hade varit helt roligt för Roger att få vinna ett race i STCC. De är ju på gränslandet där mot privatteam och inte privatteam. De har hållit upp bil och så.
hetaste fighter just nu på banan tycker jag det är om fjärde platsen för Rudolf. Nu har han försökt allt som går för att ta sig förbi den här Volvo C30. Och nu kommer han på insidan ner mot Trösens svängen, men där finns inte riktigt pulver i BMW, eller gör det det? Nu är det supersen i målsyn nästan för sen han låser upp hjul och inte lyckas han få in sin bil. Får vi svara där, får han en liten smäll på höger bak av Tommy Rusta, men han är förbi. Samtidigt så passar Ted Björk på och smittar förbi Tommy Rusta också. Och vi har Rudholm på fjärde och Ted Björk på femte platsen. Han gjorde en superchansning och kastade in bilen och låste upp. Och nyttjade lite grann av Tommy Rusta. Låser upp vänster fram och sen så bara dundra in Rusta, försöker bita tillbaka, få sen lite smäll på höger fram. Och då smiter självklart Ted Björk med, han är inte dum inte. Han får jobba där borta Robin Rudholm för att hålla inne sin bil, men är då uppe på fjärde platsen. Då ska det bli intressant att jämföra varvtider. Fram emot Eriksson, Sturesson och Dahlgren. Nu väl Rudholm har kommit förbi så får han ju direkt en lucka till Björk och ner till Sturesson. Bra fight nere i utgången nu förstås om raka mellan Fredrik Ekblom och Mattias Andersson. Mattias är väl den som har klättrat mest just nu och alla ute på banan är väl, blir 8 platser uppe för Mattias Andersson. Och närmast en biogasdriven Volkswagen Scirocco framför sig. Så Rusta har inte riktigt tempo där nere i sin Volvo-bil. Det är lite grann som Eriksson sa då också, att Volvo-bilarna känns inte 100% idag inte. Ted Björk upp och Janne Färs Nilsson upp och försöker hitta plats förbi Tommy Rusta. Lilla svackan och fram och Tornos vänster fortfarande Eriksson, Sturesson och Dahlgren. Det är ungefär samma avstånd de tre emellan. De åker på 19-2 tid och gjorde de förra varvet samtliga tre. Den som är snabbast just nu där ute, det är Robin Rudholm som har på fjärde platsen. Då höger på start och målrakan igen. Och Eriksson i set. Laddar på. 8 platser upp för Mattias Andersson, Rudholm plus 4, Rickard Sjöman upp 3 och Patrik Olsson på upp 2 platser. Där har vi de som har klättrat bäst utav samtliga förare. Det är imponerande av Mattias Andersson. Attack utav Janne Flash Nilsson på Tommy Rusta, men fick backa tillbaka. Han var tvungen att kasta sig tillbaka in för att stoppa Rickard Göransson som han har på 8 platser. Försökte ta sig förbi Tommy Rusta, men Rusta stängde till luckan och så var Janne då tvungen att försvara sig. Då kommer Rickard Göransson och försöker hitta luckan på insidan på flash upp och gentemot Ejes kurva, men där finns inte plats på insidan. Flash går bra medan Tommy Rusta inte riktigt har den här supertempot som han sitter på i vanliga fall. Och tittar nu på Robin Rudholm där framme, nu har han kontakt med Robban Dahlgren. Göransson går väl halvhyfsat, ligger på poängplats där på åttonde. Masar sig med. 7 varv kvar att åka. Rubbe har gått ner till MAGP IPS-teamet och det är väl hyfsat nöjda miner nere hos Alfa. Ja, här är en kille som har haft något tukt samtal här i mitten. Vad har ni hittat på nu för trumfkort då? Ja, det är väl inte så mycket att hitta på. Det gäller nog att hitta fru Fortuna tror jag. Just nu har vi varit gifta med Inhol ett tag och det funkar inte. Men det här ser lite knölig ut framtid. Ja, nu sa jag till Mattis faktiskt. Du kan inte bara bli påkörd, du måste också fan ha på lite också. Så han är lite vass emellanåt. Man får tukta lite grann så det händer lite. För nu kör han ju riktigt fort. Ja, pappa är ju en jäkla trevlig människa. Men kanske han har fortsatt honom lite för svältad. Det är bra det. Det är många som har varit rädda för dig historiskt sett. I alla fall jag. Nu håller vi tummarna här nu. Absolut. Nu kör vi. Över till dig Thomas. Tack för det. Christer Johansson, en mäktig man inom racingen. Mattias Andersson ligger precis i ryggen på Fredrik Ekblom i biogasbilen. Fredrik som har en motorhuv som ligger och fladdrar. Huvudfästet på höger fram har släppt. Ligger små fladdrar hela tiden för Fredrik. Det är väldigt störande och har den där lilla problematiken för honom. Samtidigt så sitter Mattias Andersson med en huv som inte behöver
över ett huvudfästa för den inmulade nosen på Alfa Romeo. Rudolm är nu på tredje platsen medan vi pratade med Krille där nere, så har Robin Rudholm-Smith upp på en tredje plats, och han har alltså kört upp sig då från åttonde rutan till pallplats. Jag sa att det kan bli tufft för honom att komma upp på pallplats, men han är där och det är alltså nästan fem varv kvar att åka. Snygg omkörning ner i trösensvängen utav Robin Rudholm, lätt förbi Robban Dahlgren som då är förpassad ner till fjärde platsen. Till och med så att vi ska kunna få en seger för Rudholm. Det hade varit helt fantastiskt. Rudholm är då på tredje dagen på fjärde. Ted Björk har hängt med i tempot med Rudholm uppe precis i ryggen på Dahlgren. Bakom så har både Göransson och Flash smittat upp förbi Tommy Gustad som tappar mer och mer, får även släppa förbi sig Thomas Engström. Och nu nere då utanför poängplats på nionde platsen för Tommy Gustad. Göransson het på Flash. Och du får Flash inte ner i förra året. Du kan ju sin före detta teamkollega och stallchef rätt så bra där ute på banan. Kurva. Robin Rudholm har nu bra kontakt med Johan Sturesson. Det är 4,5 varv kvar att åka för de här. När attacken kommer från Göransson, pins in honom, Flash och vallar sig förbi. Och det hänger även Engström på. Flash får sig en rejäl trycka på höger bakhjul utav Rickard Göransson som bromsade ruskigt sent. Och både Göransson och Engström smiter upp förbi. Och så är Engström upp och puffar lite grann på Göransson. Och jämsidigt när man kommer ner mot snabba vänster. Engström på insidan, Göransson på utsidan. Göransson viker in, han var tvungen, Engström var tvungen att flytta på sig där, för att annars hade det slutat långt ut i gräset. Fyra varv kvar att åka när Robin Rudholm gör attacken nu på Johan Sturesson. Upp mot trösensvängen kommer han jämsides och vi har Robin Rudholm uppe på andra platsen. Helt enligt skolboken, snygg omkörning av Rudholm uppe på en andra plats. Segern finns inom räckhåll för Robin Rudholm. Han kämpar ju frenetiskt för en dubbelseger, och samtidigt börjar man räkna på teammästerskapet, så är det ju 100 000 som hägrar, och räknar jag snabbt ihop detta så är man ju segrar utav teammästerskap om detta håller sig hela vägen i mål. Problem för Dahlgren. Robban Dahlgren får gå för sakta när han är ute på banan med sin Volvo C30. Tvingas släppa förbi sig hela fältet. Så inte. Behöver släppa förbi sig Rusta där som har fortfarande speed i sin bil, men inte tillräckligt mycket. Dahlgren tvingas linka in mot depån. Tre var kvar med C1 längst framme, men jag tror han kommer få släppa den. Han är stentuff mot Rudholm ner mot trösensvängen in och stänger till. Men ska han mäkta detta i tre varv? Försöker Rudholm på utsidan in mot S1. Då är de nästan sida vid sida. Fortfarande Eriksson finns innan Rudholm kastas in. Dahlgren inne på, Robban Dahlgren inne på när vi följer fighten på första platsen. Där Rudholm är fram och knackar på hos Nordic Fanate C1 hela tiden. Tyvärr får Robban Dahlgren, vi ser om Hubbe kanske kan springa ner där nere och få lite info vad som händer med Robban Dahlgren. Men vi följer oss och missar Eriksson inbromsningen upp i Ejeskurva och tappar förbi sig två platser, ner på tredje platsen för Eriksson. Robin Rudholm i ledning från åttonde till första platsen, Johan Sturesson på andra platsen. Roger Eriksson bromsar på sig uppe i IS-kurvan. Det är så lätt att göra det, men man får inte göra det. Man ligger uppe i toppen i STCC-racet och är nerpetad då till tredje platsen. Har Ted Björk hängande precis i ryggen. Ja, det är synd. Riktigt synd om Eriksson. Men Robin Rudholm, två varv kvar att åka. På väg mot eventuellt en dubbelseger den här helgen. Och det är det väl mungip uppåt alla håll och kanter nere i West Coast Racing. Det ryker kraftigt från Dahlgrens bil in i depån. Motorrummet, hoppas inte det är en motor till de har ödslat. Ted Björk hungrig nu på pallplatsen. Jag tycker nästan vi kan ge den här pallplatsen ändå till Roger Eriksson efter att ha legat där framme
under så pass länge. Men det kan ju vara att han har kört slut sina däck helt och hållet, Eriksson. Och har det väldigt, väldigt halt, och då kommer det bli ruskigt svårt för honom att hålla undan. Men han är en kämpe. I för sig Tedgrant också där bak vill ha varenda lite poäng han kan få med sig hem. Sturesson på väg mot halvplats. Det är bara stort grattis. Dick Salén på väg ut på banan efter att Dina gjort någonting. En snabb placering på han startar med 93. När vi ger oss ut på ett varv kvar att åka. Robin Rudholm, Johan Sturesson och just nu Roger Eriksson. Men han har en hungrig BMW hängande precis i ryggen med Ted Björk. Eriksson gör sin förflyttning in till höger. Det tillåter jag en förflyttning ut på startmålet. Man fanns liksom inte åka zigzag. Men Björk är framme och han tränger sig in på insidan av Roger Eriksson. Men fortfarande jämsides Eriksson. Det viker inte en tum. Han trycker tillbaka så är det varvning på gång. Men vi har Ted Björk upp på tredje platsen och Eriksson petas ner till en fjärde tyvärr. Ted Björk, snygg körning. Han hittade platsen helt enkelt. Det bevisar varför han har varit mästare i den här klassen. Smitter upp då på tredje platsen. Eriksson ger sig inte, försöker komma tillbaka, viker ut långt upp och så försöker han hitta luckan på insidan och Berger skruvar med Ted Björk. Håller i att man kan, Eriksson vill fram och nosa och försöker fösa honom framför sig. Sista chansen nästan för Eriksson in i Hornholms vänster när vi tar fram målflaggan alldeles strax. För Robin Rudholm håller på att fullborda en helt perfekt helg för sig själv och sitt team. Det är West Coast Racing där nu har sista lilla högerknycken fram mot målflaggan. Robin Rudholm, dubbelseger! Johan Sturesson på andra platsen. Roger Eriksson får nöja sig tyvärr med fjärde platsen. Får bli in på tredje platsen. Lyckas på sista varvet. Ted Björk smiter in. Roger Eriksson kämpar insats in på fjärde. Rickard Jönsson på femte. Thomas Engström på sjätte. Sjunde för Janne Flash Nilsson. Och åttonde då för Tommy Rustad. Men vilken fantomhelg utav Robin Rudholm och West Coast Racing. Och räknar vi rätt då så är det West Coast Racing som bör plocka ihop segern och 100 000 kronor rikare. Ner i depån så ser jag Hubba och dataposten hos Per Sturesson. Och detta är väl en nästintill perfekt helg för IPS. Vad säger vi om helgen? Ja, det slutade ju mycket bra. Det här med omvänd startordning har jag kanske varit lite motståndare till tidigare. Men nu tycker man ju om det när det ser ut så här. Ja, det har varit lite motigt med Fredrik Larsson tidigare, men Sturesson tvåa. Det är väl ändå ett resultat som behövs? Ja, det känns bra. Vi har jobbat hårt med bilen och den går bättre och bättre. Och Karlskoga, det sa vi innan, den passar i bilen lite bättre än Mantorp gjorde. Så det känns jätteskönt. Och det har hänt grejer i fältet också? Ja, det är ju, det blir lite knuff, feja med knuff, men det är sånt som händer. Ja, vi ska intervjua sonen. Grattis på hela teamet nu. Över till dig Thomas. Ska jag plocka förarna här nu? Överlyckligt. Du får hoppa. Du får kämpa dig in där nere, Hubbe. Det är trångt. Och vi har Robin Rudholm. Vilken helg för honom. Och Sturesson, stort grattis till teamet där som har jobbat något fruktansvärt och haft lite problem. Men Robin Rudholm, han ska fram och krama om Dick Jönsson Wigroth, Hubbe där nere, innan du får en aning om att få prata med honom. Här är en glad kille. Det var ett jävla kul race. Fantastiskt bra race. Ta av hjälmen nu så vi får se hur svettigt det var. Det måste ju kännas superskönt med en dubbelvinst, va? Ja, fan, jag är så jävla glad. Jag vet inte vad jag ska säga. Fantastisk bil. Grabbarna i teamet har gjort ett grymt arbete. Vad gillar du bäst? En dag på det här kontoret eller en dag på ditt designkontor? Ja, då är ju det här en miljon gånger bättre. Nej, jag är fan mållös. Det ringer på Mantorp på full pott här. Ja, men det känns ju bra. Nu är vi med i matchen igen. Grattis. Nu får du spruta på grabbarna. Ska jag hälsa.